Hej! Mariette! Anette! Nu är vi här igen i Karolikyrkan och ska göra andra delen av reportaget här. Jag hoppas att ni har sett första delen som var väldigt intressant med prästen Patrik. Men idag så ska vi få lite information om vi ska både gå under kyrkan och vi ska gå upp i tornet. Och då heter den killen, det är vaktmästaren i Karoli. Yep. Han heter Mattias. Mattias, ja. Mattias väntar vi på nu. Så häng med. Häng med, ja. Så kör vi. Välkomna in under Karolikyrkan. Jag har hört att ni har varit uppe i kyrkan och pratat en hel del om historien. Det har vi. Pratade ni då också någonting om att det har varit en hel del gravar under kyrkan? Nej. Patrik nämnde nog det, tror jag. Men sen så sa han att vi får ta det för en särskild gång och komma hit och titta då. Ja. Så det är det som vi är så tacksamma för att du är med. Ja, tack. Mattias. Ja. Och här ser ni då de här gamla stenarna. Det är alltså delar av de gravfack kan man säga som fanns under kyrkan. Och de användes 1600-tal, 1700-tal och fram till 1800 ungefär. Sen blev det förbjudet att begrava under kyrkan eller i kyrkan som det nu också var. Mm. Hur många personer fick man då vara i samma grav här? För det här är väl en grav då? Ja, man kan säga att det var ju släktgravar då. Mm. Så att när någon i släkten avled så öppnade man. Då fanns ju inte det här betonggolvet. Utan då var murarna lite högre och på det låg gravsten eller träplank. Mm. När någon släkting avled så öppnade man och så sänkte ner kisterna. Så det var ett antal kister i varje sån här grav. Och mellan 80 och 100 olika platser hade vi i kyrkan då. Alltså med flera kister i varje då. Mm. Så exakt hur många som är gravsatta här, det vet inte jag. Nej. Och då var det faktiskt så att nu står vi och tittar framåt i koret. Mm. Det var så att man fick köpa sin plats. Så det var en enskild egendom varje mur om man nu säger så. Ja. Och ju närmare altaret desto dyrare var det. Så det anses också vara fint att begravas nära altaret då. Ja. Och alla fick ju begravas ute på kyrkogården, men här kostade pengar. Ja. Och det var till och med så att en känd präst, Johan Sandman, han som skänkte kalken, han trodde ju att han skulle få en gravplats här. Men det fick han inte, utan han fick även då bekosta en dörr till kyrkan för att få en gravplats här nere. Oj då. Ja. Han hade inga privilegier på något. Nej, det var... Boråsarna hade ekonomiskt sinne även då. Ja, precis. Och det som ni ser, det moderna betongtaket som är tak för oss och golv inne i kyrkan. Mm, ja. Och även det som ser ut som en pyramid jämte dig. Mm. Det var någonting som kom till mellan 1938 till 40. Man kände att kyrkan började spricka isär och att man behövde stabilisera den. Då var det faktiskt så att gravarna hade man mer eller mindre glömt bort. För man hade lagt golv på i kyrkan och det var ju över 100 år sedan de användes. Så att när kyrkan började spricka, då började man gräva sig in från det hållet under kyrkan för att se hur det såg ut. Då kom man på att, oj då, här är en massa gravar. Måste ta bort golvet, ta ut de som är begravda här och lägga ute på kyrkogården. Och sen så börjar man det här stora arbetet att gjuta. Så de här som ser ut som pyramider. Ja, för det är ju många här. Ja, det är alltså fötterna till pelarna som är inne i kyrkan. Man fick staga upp pelarna och så gjuta de här stora fundamenten. Och sen gjuta det här golvet då. Så att nu är kyrkan stabil igen, från 40 kan vi säga då. Ja. Oj, vad intressant. Verkligen. Om vi går lite längre bak här så ska vi se lite minnen från de här kisterna och det som var här i kyrkan. Mm. Gärna. Mm.
Ja, nu står vi nästan mitt under kyrkan här. Och jag sa ju tidigare att man lyfte ut de som var begravda här när man gjorde om. Och här finns alltså handtag och beslag och sånt som är från de kistorna som var här. Det har man ändå sparat i en stor hög här. Som ett litet minne av det här. Annars så var ju anledningen till att kyrkan behövde stabiliseras. Det var ju att den var byggd på en sandkulle. Och gräver man i en sandhög så är det ju, i alla fall om det är torrt, så är det svårt att få raka kanter. Utan det glider gärna isär. Och i och med att det var grävt så mycket här under kyrkan, runt kyrkan var det ju grävt jättemycket för massa gravar. Och om ni går på gatorna runt kyrkan så ser ni att många av dem är sänkta också. Vi går på trottoaren, sen en stenmur upp och sen där uppe är kyrkogården. Man sänkte en del gator i stan för att den inte skulle bli så backigt. Och allt det här gjorde då att kyrkan började röra på sig. Man fick stabilisera den. Då går vi nu upp i den spiraltrappa som byggdes till brandvakterna. Så efter 1681 års brand så byggde man den här trappan för att brandvakterna skulle kunna vara i tornet och vaka över staden. Så vi går lite försiktigt upp i tornet. Ja, detta rummet har mycket att visa faktiskt. Bland annat en predikstol till. Det var du som konstaterade det. Jajamän, jag fick ju ha den äran att gå upp på den predikstolen som är i kyrkan. Ja. Och denna predikstolen, det var föregångaren till den. Den var bara ungefär 30 år när man bytte ut den. Så man ville ha en annan stil i kyrkan och då lyfte man upp den här för att bevara den och kunna visa hur det såg ut innan. Hur tror du att de fick upp den då? Man kan ju inte ha tagit ner en delar eller hur kan man gjort det? Det är ju lite svårt att bära i trappan. Ja, precis. Och det är ju inte genom fönstret där heller. Ja, kan det vara genom golvet upp då? Det kan det vara. Ja. Om du tittar upp i taket. Just det. Så ser du att det är en lucka där. Och det är faktiskt luckor genom hela tornet, från vapenhuset där ni kom in och ända upp dit de stora kyrkklockorna hänger. Sant. Ja. Och gamla altarringen också. Det är en del av gamla, det var ju där man la knäna också då, men detta är bitar av den gamla altarringen som togs bort då när man satte det fristående altaret där. Om du vänder på dig. Jag står här. Ja. Så ser du en hel del gamla gravstenar. Och det var alltså de som låg som golv inne i kyrkan då. Så de låg på de gravplatserna kan man säga som vi tittar på innan. Sen har ni väl pratat om den gamla kyrkan och historien kring den. Och då kan vi, medan vi tittar på den stenbiten som är där i hörnet. Det är en del av den gamla stendopfunten som fanns i kyrkan. Det är en 1200-tals mäster Andreas dopfunt som har spruckit sönder då, men en bit av den finns ju fortfarande kvar. Ja, där borta i hörnet så har vi alltså stenar från den gamla 1200-tals kyrkan. Den höga stenen med ett rep om. Det var den som var vid en port. Och den lägre stenen, där ser man ett urtag ner till. Det var alltså så smala som fönstren var på den tiden. Det var ju inte så viktigt att kunna läsa, alltså folk kunde ju inte läsa, de allra flesta. Utan det viktiga var då att man hade små fönster för att glas var dyrt givetvis och att man även ofta hade kyrkorna som lite försvarshus. Så att då hade man också smala fönster. Men det var inte mycket ljus inne.
Det var inte mycket ljus, men prästen kunde läsa och kanske någon till. Men annars så var det ju ja, på den tiden på latin, och det var, församlingen agerade inte på samma vis, utan då var det prästen och någon till som agerade. Och då fick man ha lykter och ljus och så för dem istället. Så det blev en liten intim känsla i kyrkan på den tiden. Och den kyrkan var ju ungefär en fjärdedel så stor som denna kyrkan är nu då. Det var ju där också i Gustav Adolfskyrkan, att det var ungefär 1000 personer som fick rum i Karolinskyrkan då. Ja. Och sen växte det ju, så då fick man ju inte plats, och i och med det så byggde man också Gustav Adolfskyrkan. Precis. Men man byggde ut denna först, eller? Ja, man byggde, ja, hur ska vi säga? Ja. Du tittar på taket innan. Ja. På luckorna. Ja. Ser du att det är fint målat också? Ja. Det är faktiskt så att trävirket är för, från de sidoläktare som fanns. För när man, när Karli var en ensam kyrka i Borås, så ville man ju ha så mycket plats som möjligt. Mm. Och då byggde man läktare mellan pelarna och ytterväggarna. Och då var detta alltså taket under de med läktarna då. Så att då fick det plats betydligt över 1000 personer. Nu står det 900, att vi får ta in det. Men det är mer brandskydds. 900 bra sittande får vi inte plats med nu, för vi har tagit bort bänkar undan för undan. Men 900 får vi ta in om, för brandmyndigheterna. Här har jag hittat. Vad har du hittat nu? På trappan upp här på väg till tornet så hittade jag en avfallsbehållare. Och vet du vad man hade där i? Jo, här förvarade tornvaktaren sina smutsiga stövlar och sin båthatt. Har ni sett? Fantastiskt. Spännande. Det var spännande. Vi hittar så mycket nytt här. Är det gammalt egentligen? Nu har vi kommit en liten bit till uppe i tornet. Har vi? Här är egentligen inte så mycket. Ja, det här järnstaketet är ju från våran, alltså Karolinskyrkan då, som har suttit framme i koret och avdelat det. Annars, trägrejerna här, de är faktiskt från Gustav Adolfskyrkan. Så att det som står här nu, det är ju gamla predikstolen från Gustav Adolfskyrkan. Givetvis ska taket sitta högre upp om man ska använda den, men och likadant, där borta ser du att det är en del av altaruppsatsen då som man har bytt ut. Är det också från Gustav Adolf? Det är också från Gustav Adolf, ja. Så att det förvaras här, men som det kommer från Gustav Adolf. En fråga. Det här hade man alltså inne i kyrkan då? Det hade man inne i kyrkan, ja. Och det var alltså, man kan säga att om du varit i Skara domkyrka eller någonstans, att man kunde gå runt koret, och då var detta avdelningen mot koret då. Man skärmade av på det viset. Man skärmade av på det viset. Sen är det faktiskt så att bakom dig så har man sparat lite, man har inte putsat upp väggen helt och hållet där. Och då ser man hur tornet är uppbyggt. Det är alltså ganska små stenar ändå och mycket murbruk. Kommer du ihåg hur de stenbitarna såg ut från 1200-talskyrkan? Nej. Nej, de var ju mycket större. Ja. Om du tänker dig den biten som var, där fönstret var till exempel. 1200-talskyrkan var på ett vis bättre byggd. Den var stora stenar ganska väl inpassade i varandra. Och här är det betydligt mindre stenar som är lagda med mycket murbruk då. Ja, precis. Det är mycket smått. Och det kanske är tur det, för det var jobbigt att bära upp all stenen här. Ja, det är klart. Det var ju faktiskt så att kyrkan stod färdig 1669. 1681 börjar man bygga på tornet. Sen kom ju branden. Mm. Och som sagt, när man restaurerade kyrkan så byggde man den spiraltrappan som brandvakterna går i. Och man byggde färdigt tornet.
först då, ett antal år efter 1681, 7-8 år tror jag det var, då hade man ju kyrkan komplett igen. Och man hade ett kyrktorn så att kyrkklockorna kunde ringa över staden. Ja, välkomna upp i tornet och där är de stora kyrkklockorna sitter. Dessa tre klockorna, det är ju de som ringer när det är gudstjänst. Klockan 8 på morgonen och 11 tisdag och fredag för de som är avlidna till exempel. Och det är ju de som slår många slag då när de väl ringer. Lite högre upp så finns de två klockorna som anger kvarts- och timslag. Men då får vi jobba lite mer om vi ska upp där. Men det är bara en. Då slår det bara en gång. Ja, det kan vi titta på när vi kommer dit upp. Kollar vi. Men där ser ni också luckorna. Just det. Det kan man då lyfta av och så jobba sig genom tornet om man ska sänka ner en sån här kyrkklocka. Mm. För det är ju så att skulle en sån skadas så kan man inte limma eller svetsa eller så här, utan då måste den gjutas om. Då gör man en form efter hur den ser ut och så smälter man ner den och gör en ny klocka med samma material kan man säga. Vad väger de här klockorna? Ja, den tyngsta väger ju över 1 ton. Så att det är ingenting man vill ha i huvudet. Och när de väl ringer så får man inte vara här uppe. Nej. Men det är ingen fara just nu. Nej, det är bra. Det har vi kollat. Vilken klocka? Nu är ni inne i, ja, som ni ser, visarna från insidan kan man säga. Ja. Det är ju de som visar boråsarna vilken tid det är på dygnet. Ja. Och det har varit flera urverk här för det har varit viktigt att man har koll på tiden i staden. Mm. Så flera hundra år har Karolinskyrkan visat tiden. Är det gjort av koppar eller vad är det gjort av? Visarna tänker jag. Ja, det vet jag faktiskt inte vad det är för material i dem. Jag har aldrig varit ute och putsat dem så att... jag gör inte det heller. Men både visarna och sen klockorna, det är alltså de som slår slag, de drivs ju från ett jättestort mekaniskt urverk som vi kan titta på sedan. Mm. Då har vi kommit upp till urverket, det som är hjärtat i det här för att visa tiden i Karolinskyrkan. Just det här är från 1884. Och egentligen är det inte omgjort någonting mer än att man har satt på små elmotorer. Och det är bara för att dra upp loden när de har nått sitt nedre läge. Så annars är det helt mekaniskt. Hör du hur det tickar? Mm. Det är ju fantastisk mekanik och det är tur att det fortfarande finns folk som kan hantera det. Bara det här med sommar- och vintertid är ju lite besvärligt. Att stanna uret är ju inte så svårt, men att sätta fram tiden är betydligt besvärligare. Men det måste ju bli svårare och svårare att någon kan reparera det här. Det är faktiskt så. När jag började här så var det en... Ja, om man nu säger så, riktig urmakare som var här. Nu är det en som är cykelreparatör i, kan man säga, som hanterar det. För det är ju likartat, det är ju kugghjul och kedjor och grejer så. Så att det är väl mest likt det arbetet nu. Ja, då är vi så långt upp som vi nästan kan komma i Karolinskyrkan. Ja, så länge du inte vill klättra upp på själva korset så kommer du inte högre än så här. Jag tror att jag gör det idag. Jag kanske kommer tillbaka en annan dag sen. Ja, vi tar det nästa gång. Där ser du ju de små klockorna, de som anger kvarts och timslag. Ja. Och precis innan vi gick upp här så slog ju klockan 11. Ja.
Och då är det alltså vajrarna nerifrån urverket som drar de hammarna som slår på klockorna då. Så varje kvart slår den lilla klockan och sen varje hel timme så slår det antalet slag som timmarna anger. Jag tycker det är väldigt vackert här uppe. Man ser hur viskan ringlar och att husen är formade efter viskan och så. Det är lite speciellt. Nej, det är en rätt okej dag idag faktiskt. Ibland är det också väl... Ja, hon är med ändå. Jag står här lite vingligt. Välkommen. Ja, tack för det. Det är också en speciell känsla att stå här på natten eller kvällen när ljuset är över staden. Där borta ser vi vattentornet till och med också, Annette. Ser du det? Tittar du det? Ska vi titta så du? Där har vi den. Mm. Och sen har du lasarettet längst upp där. Där har vi lasarettet. Du får klippa lite samman, det vill du gärna göra. Jajamän, det går så bra så. Man får en helt annan bild på husen, hur de ser ut här uppifrån. Ja, många tak kan du inspektera härifrån. Ja, precis. Man får också en bild av hur litet Borås var förr i tiden. När det var Viskan och Allégatan som var gränserna för staden. Mattias för den här visningen. Det var väldigt intressant. Tack för att ni ville komma. Det är alltid spännande att se vad ni vill se och så här, men några särskilt besvärliga frågor har ni inte ställt heller, så att det kommer senare. Vi behöver inte ställa några mer frågor. Det har varit jätteintressant. Under kyrkan och ända upp i tornet har vi varit. Vi har gått många steg nu och vi kämpar på. Så tack så jättemycket för all information. Tack. Och nu kan vi allting om Karoli kyrka, hör ni? Så titta även på del 1. Så tackar vi för oss. Ja. Hej då!